Du har nu cyklat på i rask takt under reklamen. Ja. Hur känns det? Det känns bra hittills. Ja. Lite flås? Ja, lite. Men det känns som att jag har en del kvar. I relation till ämnet som vi pratar om idag, som handlar om vikt, vad är det Janne har åstadkommit nu? Ja, just, alltså, för det första så börjar hon hamna lite på rätt väg, det tar ju några minuter. Men när man börjar bli lite flåsig och har svårt att prata, då ligger man rätt liksom, träningsmässigt. Ja, du har ju cyklat en bra stund men ännu inte riktigt framme. När du har cyklat 20 minuter, då kommer du ha förbränt det här. Så att det är ju inte så mycket, det här är chips och det tar 20 minuter på en rejäl flåsmodell att... Ja. Herregud, det är ju en tuggare där. Ja, man tycker det. Och, ja, så det är lite roligt, det är intressant. Det här kan jag springa ett varv på stadion på de här två. Så att man får träna lite i alla fall. Men däremot så är ju träning alltid bra ändå. Ja, alltså, om man bortser ifrån. Ur många hälsoperspektiv så är det superbra. Dessutom kommer du höja metabolismen och ha lång effekt av det här. Ja.